är mitt i det här häftiga introt som inte är så häftigt. Men ja, jag är tillbaka och vi ska spela match. Men jag tittade precis ut för att kolla om bilen står kvar och då såg jag detta. Den står alltså öppen. Och jag har ju bagaget fullt på bilen grejer. Kolla, jag har fullt på bilen grejer. Ja. Så jag tror att jag har kommit åt en knapp i fickan. Vi skippar detta introt, vi ska be oss till Time for Paddle för att spela en träningsmatch. Let's go. Hört in den här jättefilman. Hola. Det är old school reunion. Ja, nu är det på riktigt igen. Ja. Det var så här det började. Nu ska vi be oss till Time for Paddle. Den enda klubben på norra sidan av Göteborg. Ja, då är det dags att spela lite match. Skönt att vara hemma i kylan. Det är skönt. Jag har haft det lite för bra i värmen. Nej, men det är kul. Jag ska spela... Du ska spela här. Se, nätet är ju perfekt höjd för mig. Så Linus Frost känner sig i vanliga fall. Jag ska spela med Carl-Johan Mattsson mot Milton och Lukas Svensson. Den har ni, va? Jag har aldrig vunnit mot Lukas Svensson, ska jag ärligt talat säga. Men jag har alltid spelat tuffa, långa matcher mot han. Så att en perfekt träningsmatch inför tävlingen i helgen. Så vi kollar in... Oh, nu säger Linus Frost. Har varit tränare. Ja, du har korgat. Ja, jag har stått så här, efter jag har stått 5 timmar idag så ser jag alltid ut så här. Jag är en engagerad tränare. Ut t-shirt nu. Så, vi ska ha aktivitet här. Ja, nu kör vi här. Ja, välkomna till Linus Frost nya jobb. Springer för degen. Välkomna. Välkomna. Tack. Time for paddle, Pippi. Hur är det, kompis? Hur är det med handen? Ja, men det börjar ta sig. Ja. Jag sitter där med några veckor på. Klättrar i på rankingen här nu. Vad är du nu? 14. 14? A-klassspelare. Är det så? Ha? Vadå, är det så? Jag visste ingen. På riktigt? Nej. Jag har inte heller några missade samtal. Ja. Spelar vi A-klass nu? Ja. Stora nu. Fan vad gött, kan vi dricka bärs på lördag, kicken? Så ja. Hur många gånger har du låtit om? Det, en enda gång. Det kan Linus styrka, men du slipper Hami. Du slipper Linus. Spelar här med A-klass. Ja, men det är roligt. En och möjlig grupp. Det är en rolig. Vilken bana är vi på? Han är lite bakis idag, Johan. Ja, men jag känner... Jag känner det. Jag känner auran. Liksom. Jag tog med mig kameran idag. Ja, det blir rätt. Jag saknar dig så mycket. Johan, du har ju matchat i banan. Exakt, tjena, exakt. Hej, tjena. Är det bra? Det är bra. Härligt. Har ni åkt från... Halmstad. Då spelar han mot oss. Falken, vi är med. De är unga. Det gäller att leverera nu då. Jag har faktiskt presenter till er här nu när ni har åkt så långt. Här har ni lite koffeinfritt. Det är inte så kallt, men... Kan inte ta mig tomhänt. Yeah, pero eso cambiará cuando ella me vea acá. Porque lo sepas. Que ella me ha cupido a pedirle un favor. Yeah, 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 yeah. Esperando tu DM, pa' que invites una ronda más. Pa' que su labio me bese ya. Y se repita lo de ayer. Esperando tu DM, pa' que la noche haga lo suyo. Que la flor le gane al orgullo. Y que sea lo que tú quieras ser. Repetir y una mil veces la noche que te vi. Sabía que era ese hombre que me hace reír. Y me hace creer que yo soy la mujer. Que se merece algo puro y no solo pa' comer. Y yo lo quiero, ya no va conmigo. Ya quiero ese hombre que me sepa amar. Mid-game break. Vad står det? Ja, det precis breakade. Det som är kul dock är ju att just nu så spelar Danne Vindahl mot LeBron Galan.
Och man kan ju betta på de matcherna på Hyper. Och detta avsnitt är sponsrat av just Hyper. Så ladda ner appen, håll koll på Premier Padel VPT, för nu är bettingsäsongen igång igen. Och såklart alla andra sporter. Så stort tack Hyper, så att jag kan fortsätta svettas på banan, få stryka av eliten. Och ladda ner appen, spela ansvarsfullt och glöm inte att man måste vara 18 år. Och man kan besöka stödlinjen. Nu kör vi! Vad är det för nätrullare du avgör sättet med då? Nej, det är tur som fan. Smutsigt! Jag vet bara att ju mer jag tränar, ju mer tur har jag. 9-11 torsk, tiebreak. Som klassisk, har ett break upp. Då hade vi 3 breakbollar, 42 break. Får ingen av dem, vi breakade nästa game. Sen den, tiebreak. Men bra spel. Fan, hade vi inte 6-2 eller hade vi 6-3 i tiebreaket också? Ja. Surt. Tur det inte är någon viktig match. Yes. Han har ju så mycket damer på sms. Så han fick ju inte med att vi lyckades vinna ett set. Så är det. Fanns inget batteri. Nu ska vi känna på centerkorten inför lördag. Men innan det. Oj, oj, oj. Du är en glad gubbe nu. Ja. In och hästar. Kör nu. Ja. Du med. In och vinn mexikans. Siklas. Höger vänster. Que a ti te pienso tanto. No creo que solo sea amor. Por ti y pido y al mundo. La mitad en mi corazón. Baby, tú y yo. Gött, Kalle, får vända på skutan. Ja, det var det faktiskt. Ja. Vi behövde det här. Det hade aldrig kunnat som en, aldrig någonsin. Jag vet inte om jag ska vara glad egentligen, för att vi möts ju på lördag. Det är alltid kul att möta dig. Det är inte så om jag inte lobbar dig. Vänstersläggen. Är det Quayo eller är det Sketchy? Mellan benen. Oj!
Var det en matchboll du försökte dra den mellan benen? Ja, när man ligger under. Man är bra. Nej. Den kommer gå viralt på TikTok. I nästa avsnitt så tar vi en riktig rundtur här på Time for Paddle. För det är jävligt fint här. Tack för bra tack, match. Bra spelat, riktigt Samma. Bra. Tack, BB. Tack för att ni tog hit. Tack. Du ser lite bakfull ut. Ja, det blev. Något de spelar? Ja, precis. Mycket är ju fint på Time for Paddle, men någonting som är finast av allt, det är Charlie. Ja. Hej Charlie, hej! Kolla. Smidigt. Du, vi ses till helgen va? Ja. Det blir en tävling. Välkomna. Tack. Jag blir inte ensam. Nej. Typ 150 till va? Svinkul. Nej, hem, värma på en matlåda och ladda inför helgen. Så tar vi nya tag. Tar vi en riktig rundtur här på lördag. Då är det blodigt allvar. Kul att spela med Felix Bengtsson igen. Och nu hejar vi på Danne Vindahl. Och Simon Vaskis. Come on!